kommer att innehålla vattnet som prästen använder under gudstjänsten och därför kommer att finnas i varje gudstjänst. Och ni, finaste ramer, kommer att smycka kyrkans ikoner som är smorda med majronoljan. Medan du, Dorgo, kommer vara den finaste rökelselådan. Din plats kommer alltid att vara din heligaste och viktigaste platsen i kyrkan, på altaret. Vad betyder rökelse? Och vad används den till i kyrkan? Ja, jag kommer svara på alla era frågor. Rökelse är en blandning av parfymerande ämnen och den finns i kyrkan under alla böner. Och detta för att följa Guds bud i Bibeln. I Gamla testamentet såg Gud till Moses för länge sedan att göra rökelsen och han sa till honom sättet att göra den på. Och eftersom rökelsen är helig befallde Gud Moses och sa till honom att ingen får använda den förutom prästerna. Gud sa även till honom att göra ett altare just för rökelsen i uppenbarelsetältet, den plats där de bad i förr i tiden. Det finns även en profetia av profeten Malaki som bekräftar rökelsen fortsatta användning fram till idag. Som säger, mitt namn ska bli stort bland hedna folken. På alla orter ska man bära fram rökoffer och rena offergåvor åt mitt namn. Malaki kapitel 1, vers 11. I Nya testamentet, när Jesus föddes, gav de tre vise männen tre gåvor till honom. Där en av dem var rökelsen, som symboliserar Jesus prästerskap. Sankt Johannes den älskade förklarade även för oss att han såg 24 präster i himlen, där var och en höll rökelsekar och spred med den rökelsen under Jesus tro. Nu vet jag rökelsens historia och dess användning. Men vad föreställer rökelsen? Rökelsen föreställer olika saker, såsom bönen, där den som ber begär från Gud att dennes bön ska stiga till honom precis som rökelsen. Som versen säger, låt min bön gälla inför dig som ett rök offer. Psalm 141, vers 2. Den symboliserar också Guds närvaro i kyrkan. Vi ser hela kyrkan som är full av rökelse, vilket påpekar att Gud finns bland oss. Så till exempel, ni kommer se att prästen sprider rökelsen på fler än en plats. Och spridningen av rökelsen på varje plats föreställer något. Så när prästen exempelvis sprider rökelsen framför och runt altaret, föreställer detta att platsen heliggörs och att Gud utgjuts i den. Och när han sprider rökelsen under bibelläsningen föreställer detta värdigheten av Guds ord och dess ställning. Och när han sprider rökelsen framför ikonerna föreställer detta att de ber om förbön för oss samt att vi frågar dem att de ska be för vår skull. Rökelsen föreställer även att vi hedrar dem. När prästen går med rökelsen bland folken görs detta å ena sidan för att välsigna folket och å andra sidan för att lyfta deras böner och gå med dem tillbaka till altaret. Dessutom om man har glömt något under biktelsen kan man säga det till prästen. Har du sett, Dorgo, vilken viktig roll du har i kyrkan? Efter berättelsen gick alla till kyrkan och njöt av den finaste gudstjänsten i den bästa platsen. Och de kände hur kyrkan verkligen är ande och liv. Min kyrka är himlen, en symfoni, en mur av bön som skyddar sina barn. Min kyrka är himlen, en symfoni, en mur av bön som skyddar sina barn. Sedan Adam är människan fallen, fylldes från det eviga livet Kristus solen kom uppstod och genom honom är mörkret borta. Sedan Adam är människan fallen, fylldes från det eviga livet Kristus solen kom uppstod och genom honom är mörkret borta. Kyrkan, nu är vårt hus, rätt lära, liv fulla ritualer, ditt gottiska arv är stor. Lärans fyrtom, ditt gottiska arv är stor. Lärans fyrtom, Guds hus uppbar din klasse, min kyrka, ande och liv.